Sen 10 år tillbaka ungefär så har vi satsat väldigt mycket på att digitalisera vårt utbud. Och vi har gjort det i en modell som vi kallar för FEI Flex. Till att börja med ett annat system, men för ungefär 2 år sedan så växlade vi över till Vidyo. Och det här har betytt ett otroligt lyft för verksamheten. Det är mer sofistikerat, det är bättre för deltagarna. Vi kan helt enkelt erbjuda en mycket bättre produkt med Vidyo. Den stora fördelen med att kombinera det är att vi når ju så många fler elever. Det spelar ingen roll var eleven är, om den är i sin bostad eller Singapore eller Göteborg. Var den är så når vi eleven. Hur är kvaliteten, Simon? Är det enkelt att koppla upp sig med det här verktyget? För mig som är fotbollsspelare som reser väldigt mycket så är det otroligt lättillgängligt att till exempel på bussen eller på hotellrummet kunna koppla upp sig, och det kräver egentligen inte några större tekniska kunskaper, utan det är väldigt tillgängligt för alla. Är vi nöjda med Vidyo? Det måste jag ju säga. Jag är verkligen stolt över vad vi har åstadkommit här. 3 tipsen för att lyckas bra på distansutbildning, det är att se eleverna, att fånga upp dem, att ställa frågor, se var de är och verkligen lyssna, vad är de säger, och kunna rita samtidigt. Det är riktigt bra.